Objekt i JavaScript, precis som i de flesta andra språk, har både egenskaper och förmågor. Egenskaperna kan vara att de till exempel har en viss ålder eller ett visst ISBN-nummer eller något annat liknande, och förmågorna kan då vara att de kan utföra vissa saker. Både egenskaper och förmågor kan för ett objekt vara både privata och publika. Mer exakt hur det här fungerar, det kan vi ta och titta på när vi pratar en annan dag om objektorientering och så vidare. Men vi ska ta och titta i alla fall ett exempel på det hela. Vi ska ta och göra ett exempel med en person, och den här personen ska då kunna ha egenskaper och förmågor, och så kan vi titta på hur vi kan få till dessa förmågor att vara både publika och privata. Jag har gjort en fil här som jag kallar för sexperson.html, och i den här så ska vi nu skapa en person. Så vi gör väl det. Vi säger person är lika med new object. Så personen blir av typen objekt, och en sån här person kan då vissa saker, och vi kan berätta vissa saker. Till exempel så kan vi säga att person har ett namn genom att säga person.namn, och då säger vi att personen har ett namn som är Christian Olsson. Personen har en ålder som är en heltal. Ett allt växande heltal för övrigt. Personen har kanske ett telefonnummer också. Låt oss säga att vi säger att telefonnumret är en sträng. Det blir lättast. 223217 är telefonnumret till den här personen. Och sen så ska personen, för nu har ju personen vissa egenskaper. Vi vill dessutom att den här personen ska ha vissa förmågor också. Jag vill att personen ska kunna springa och promenera till exempel. Så för att fixa den här springande grejen så säger vi att person.spring, ja, det är ju någonting som man gör. Ålder är något statiskt värde, eller ett namn är ett statiskt värde, medan spring är ett tillstånd, det vill säga en förmåga man kan ha. Spring blir alltså en funktion, och när man springer händer det saker. Där har vi den. Så, när man springer då så kan vi då säga att vi skapar oss en ny variabel som heter state. Så sätter vi staten till att det man gör, staten blir springande. Så det är det tillståndet jag befinner mig i när någon har sagt åt mig att springa. Jag kanske har en viss hastighet när jag springer. Låt oss säga att hastigheten är 14 km i timmen. Spränger jag på bra. Så nu har vi då skapat oss ett state som är springande. Jag har egenskapen namn och jag har förmågan spring. Vi kan väl kopiera den där biten och göra en annan förmåga som är promenera. Promenera. Och när vi går i promenad så kan vi väl säga att vårt state är går i sakta mak, och min hastighet är inte 14, det är 4 km i timmen, eller vi tar 3 så blir det en riktig söndagspromenad. Så mitt objekt person har nu egenskaper och det har förmågor. Jag kan göra saker och ting. Man kan säga åt mig som objekt att springa, och man kan säga åt mig att promenera. Jag vill dessutom att man ska kunna säga åt mig att skriva ut mig. Skriv ut kan vi kalla det hela. Och skriv ut är också en förmåga, så det blir också en funktion. Och det jag vill kunna skriva ut om mig själv är document.write. Och det jag vill skriva ut är this.namn, alltså mitt namn.
är nu och sen så vill jag ha mitt state. Mitt state är this.state. Och därefter ska testen vilken hastighet jag har. Och hastigheten är this.hastighet. Efter det kan vi väl lägga på lite radbrytstecken också. En BR blir det på det där. Så där, nu har jag då egenskaperna namn, ålder och telefonnummer. Jag har även olika saker jag kan göra. Jag kan springa, jag kan promenera och jag kan skriva ut mig. Och vi kan väl testa det här lilla programmet genom att säga person.promenera. Lika bra att kopiera det där långa krångliga ordet så man inte skriver fel. Jag kan säga att person ska promenera och sen så tar vi och säger person.skriv ut. Jag ber personen att skriva ut sig och sedan så säger vi till personen att springa. Och så kan vi skriva ut personen efter det att han har sprungit färdigt också. Så det vi gör är att vi tar och skapar oss en person, sätter vissa egenskaper på personen, deklarerar vissa funktioner som personen kan göra och så deklarerar vi sist att han kan skriva ut sig själv också. Och sen säger vi åt personen att promenera och så skriver vi ut personen. Sen säger vi åt personen att springa och så skriver vi ut personen. Vi sparar och testar. Det händer ingenting. Då tittar vi på varför. Högerklick och säger granska komponent. Som vi ser så har vi ett error. Vi trycker på error och ser att på rad 24 så har vi ett fel. Uncalled reference error. Vi tittar på vår kod på rad 24. Och ser att jag har min vana trogen skrivit parenteser efter funktionen skriv ut. Det ska vi inte göra. Så vi tar bort dessa parenteser och sparar. Och hoppar till webbläsaren och testar igen. Och vi ser att Christian Olsson går i sakta mak med hastigheten 3 km i timmen. På grund av att vi sa åt personen att promenera först. Och sedan säger vi åt personen att springa och säger nu Christian Olsson är nu springande med hastigheten 14 km i timmen. Så på det sättet så kan vi då hantera funktioner och objekt i JavaScript. Vi kan be objekt att göra vissa saker och objekt har vissa egenskaper.